Tages inledde med Sticks and Stones och grabbarna i Tages, ja. Det är Freddy Skanse vid trummorna. Anders Töppel sologitarr. Så har vi Danne Larsson kompgitarr. Göran Lagerberg elbas. Och Tommy Blom på munspel och en massa andra trevliga slaginstrument. Och Tages som fortsätter nu med en melodi som heter Dimples. Och efter det så får vi höra I Got My Mojo Working. Grabbarna i Tages, de har ju skrivit en hel del egna melodier. Och nu ska vi ta och lyssna på ett potpourri på de mest välkända utav låtarna. Och efter det så får vi höra I'll Go Crazy. Me and my friends.
Ni lyssnar till en poppig halvtimme och det är Taget som spelar för er. Och det de ska spela nu, det är en melodi som heter Megan Woman och efter det Caddy's Clown. You got me in the way.